olika. Det känns som om det här är livets mening, typ det här är livets minut. Det är nu det gäller, hela livet, skit i allt annat, ingenting spelar roll, det är här och nu. Пошли! I Sverige så är han klart den bästa. Han är inte ens en av de bästa, utan han är klart den bästa tränaren. Ja, han är hård. Väldigt strikt och så där. Han har många övningar från Sovjetunionens tid, liksom så här, hårda och knäppa som funkar. Och... больше движений, шаг, удар, шаг, удар. Allt jag gör nu uppe på en ring, det är vad han har lärt mig. Hellre dö uppe på ringen än förlora. Det är vad jury säger varje dag. Det var honom jag kom till. 15-årig liten tjej som hade spelat fiol. Som inte hade någonting liksom, om sport. Eller.